Ja, det här vi befinner oss på hantverkarmarknaden, i Överessi, som anordnas i samband med den här dagen Och det här vi har här bakom oss, Bertil Mård, som håller på att försälja det här yttarässi-boken. Och vi ska fråga lite av det här Bertil vad det här boken handlar om egentligen. Hur Bertil, vad är det för bok, det här yttarässi-boken? Det här uttrycks i boken. He. Det här är vår, vår och våra förfäders vy i ord och bild. Och det handlar ju då om olika personer och olika allt. Här är ju en hel hel eh, olika Om vi ska se här lite så ska vi se. Kolla upp lite. Här är ju innehållsförteckningen här. He. Det är om skolor och och är om sötvik verksamheter, om juldrukar och kapser och jagt och, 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 jag och fisk och olika fångstmetoder som man hade och och här om ferfer hantering för och och här om handverk olika handverk det var ju väl det förvarar ju mycket handverk i österessa det var ju smeder och rocksvarvare och, och snickare. Ytterst ser ut som en väldigt god snickare. Har vi har väldiga snickare. Vi tar Janssnickaren som snickar här i Tesekyrkan. Den fina siffertavlan där, som kan man säga Finlands vackraste siffertavla. Och predikstolen, som så. Och så vi har, ha, har intervjuat har och berättat har olika berättelser om byn i vi by, olika bygrupper. Och här har vi förlossning förrat, och allt möjligt. Hur långt tillbaka i tiden till sträcker sig det här? Ja, Det här går nog tillbaka i början på 1970 talet Kanske lite tillbaka till 1800-talet. Vem, vem är det som har hållit där här skrivargruppen, eller vad ska man kalla det? Skrivargruppen, vi var då en skrivargrupp på en åtta, nio personer. Då. Och så har, gjorde vi på det viset att genom det Som det var känt att se det också, fick de också skriva då och uppteckna. Och vi har nu tänkt, bara vi ska först lägga till en... Så vi har nog berättat hur det har varit förut. Vi har nog i första hand tänkt på en bok. Vi trodde att vi skulle aldrig klara någon bok. Men efterhand så då, då blev att det till en bok. Och skrivargruppen. Vi har brukade samlas varannan vecka och, och, och vi var en mycket i trevlig grupp som fick stånd. Jag tycker vi har fått rätt så bra i stånd. Så det har varit mycket efterfrågan den här boken men nu är den såld. Jag har inte många kvar av den här. Det här som vi lägger på 94 och så lägger vi då senare en bilder, så kallad bilderbok, varann bilder då i Hyttadesjö. Och jag ska se från olika byar som vi har då. Vi har då från östfolk och markfolk och cancus och. och så kommer vi ta del av folk och kolla, hela byggnaden då och så har vi då personer, personbilder och familjebilder och allt som vi har kunnat få. Vi har velat datera alltså, om man nu tänker att den de årtionden har gått så, man minns inte och kommer ihåg då vem som det är de personer var som var på fotot, vem var det där? och Jag brukar säga det och, och uppmanar att alla, om man har gamla foton så ska man så fort som möjligt anteckna namn, vem, är, vem, vem som är på de där ja, Men Vi märkte under vår, då vi arbetade med den andra boken, att folk glömmer. det kommer inte ihåg, det är inte så, bra. så det, det, är få, äh, det är en viktig sak att få skriva på kort, det är en dokumentation. Och så kom någon professor kom till mig och sa att jag tycker vi ska också göra en bildbok, just den där som vi har gjort. Och, och den har vi just sålt väldigt bra, mycket, väldigt, och folk har varit intresserade. Så jag säger att då vi började först med den där gruppen, så vi trodde aldrig att vi skulle klara oss att dyka, det trodde inte vi. Men äh, gruppen att vi skulle få någon bok till stånd. Utan vi, vi antecknade då, men nu har vi här så vi kan sälja idag, lite tider som har farit folk ser här. Ja, det var några korta om de, det här böckerna. Okej, tack ska du ha. väl. Ja, vi ska se Ja, här har vi vietnamesiska rätter som är på gång. Vad är det som du tillverkar här? Den här? Ja. Den här rismullan, rismullan. Mm. Och så vi har vår rulle och så vi har mörka från Vietnam. Jaha. Mm. Är det ris inne in i det här? Det är rismullan, det är rismjöl och så såg, lite saker. Kokar Det här är faktiskt fett. Vad tycker finländarna om den här vietnamesiska maten?

Det här, tycker du, tycker du bättre än finsk mat eller vietnamesisk mat? Båda! Jag tror det är båda som är bättre. Som på människor som tycker om finsk mat eller vietnam mat. Men det är mindre barn som tycker om finsk mat än vietnamesisk mat. De som, de som har gått i skolan, de äter ganska mycket finländsk mat. Mm. Okej, okay. det ser gott ut. Tack så du ha. Ja, tack. <laughs> Lions har en stockstuga som de har i på. Vem har byggt det här? Det är ja, no, det här. här SL Lions klubb som har, har byggt det här på talk och vi är och, och Vi har samlat av i olika turer på kvällen och hade som en skolning tillika för själv det här själva. Vi har fått det till var så länge. Nu kom vi till att vi skulle ut, så vi skulle få några medel för hjälpbehövande. Kan man laga till en bastu det här? Lähä kandu lakatien bastoa, du kan lakatien lilleen jillistu, kun sun du kan lekvandu tykkä tuo. Me tuo sengar och, med två och bolo. Så, så det här är jag skulle säga ganska mysig för till exempel vi åker eller någonstans på något Det här Lions, vad har ni för annan verksamhet på gången på sommaren? Mm, no, Lions är i princip inte en annan stor verksamhet på sommaren än på, på höst och på, på vintern som vi är verksamma. Till. Från första maj det här så, så var det ju lugnare ena, lite. År. Så man hade den lilla sommarpaus. Ja, det skulle nog duga med det här så, huset förstås. Jag undrar just om man behöver byggnadstillstånd för det här? Jag tror inte att man behöver något byggnadstillstånd om man ännu lägger på våren Så jag tror jag det är farligt. Inte. Det är väl, väl tolv som de ska ha, men han måste väl meddela så han lägger upp byggnadsnämnden. Tror jag att jag kan nog inte säga riktigt hur no, Ja, ska skulle säkert ordna sig ifall man ska vinna det här. Jo, har som vunnit så tror jag nog att och så får ha det på stället. Okej, hoppas ni får såld med sig Ja, nu har ju bra hittills så vi hoppas att, för att det fattig och är det viktiga. Okej. Ja. Okay. ja. ja Margareta, du, <coughs> du ställer ut det här, eller försäljning för av sprättägg och spinat. Det här är det några smaken på det här? Ja, det kan jag nog garantera att här Framförallt att Framförallt så gör man sockerkakor så får man gula och fina Fina kakor. Och sen smaken, så tycker jag att den, den har lite mer som lite aromer beror på vad man ger åt hönsen också. Nu, nu slår jag varje dag lite nässlor och så gräs och det tycker det väldigt mycket om. Det här Fiskfoder, så får påstår man ju att det får lite fisk fisksmak, äggen och... Ja, det säger det och... Jag för min del har inte använt så mycket. Jag använder i vanliga fall eget foder för stor del. Så att jag har inte så stor erfarenhet av det där fiskmjölet. Okej, det här. Det här är ägg och kolesterol. Det påstås att det inte är bra att äta hur mycket ägg som helst. Till. Ja, jag tror inte att, jag tror inte det är så farligt. En del tar ju bort och visserligen är man rädd för kolesterolen så kan man ju ta bort Men att äter man nu ett eller ett halvt om dagen, att det kan ju inte skada i alla fall. Ägg är ju likställd med kött så att jag skulle säga det är billig mat idag och, och, och bra mat. Och en hemsk dessutom. Ja, och skilt när man är som jag har nu inte sprutat någon på mina åkrar på fyra år. Och som mal åt hönsen eget foder. Så att jag kan ju garantera att det är bra ägg. Hur många höns har ni? Jag har som 2000 burhöns nu för tillfället. är ekonomin, så dåligt med ägg. Så att jag har nu sålt bort dem över sommaren. Och nu har jag det här ut i hönsen som min dotter har som fyra h Jobb. Okej, vi får önska lycka till med försäljningen. Jag känner vi ju från kommunpolitiken, men du håller inte på med politik idag, utan du har böcker till försäljning. Jo, jag säljer bibliotekets gamla avskrivna böcker. Hur länge har ni dem innan ni avskriver de här böckerna? Det är nog lite olika. Det som vi anser att är föråldrat så tar vi och avskriver. För att vi måste vara det här följa med i tiden och ha nya böcker som folk vill ha. Men att man kan nog hitta fynd här. Det här, vad tycker du annars om det här utlåningen, har ökat eller minskat? No, egentligen så har det ökat här, ja. åtminstone här i Essi. Mm. Och man märker att folk, folk vill nog läsa. Ja. Vad tror du att det beror på? Finns det här utbudet på annat håll har ju ökat förstås. Och... Ja, no, det är svårt att säga, men att det här... Eh, boken står nog sig i alla fall, fast, fast det här, det finns annat. Men, eh, och så är det att äh, mycket studerande som vill ha och behöver för sina skolor, sin utbildning. Och äh, ungdomarna, att äh, det kommer från, rent från barnträdgården och skolan till biblioteket. Och, och det är viktigt, och, så fortsätter det sen nog. Ja. Det här, hur många utlåningar har ni per år, ja, Essi? I fjol hade vi 19 500 lån här. Ja, så är det är ganska, ganska stora, stora mängder åtminstone. Ja. Okej, okay, tack så du ha. Ja. <tryck> Festpublik. Jag vill på SC Hembygdssällskaps vägnar hälsa er alla från när och fjärran hjärtligt välkomna till vår hembygdsfest här idag. Vi är glada över att vi kan samlas till en hembygdsfest under en strålande sol och en talrik publik. Ni är välkomna. Jag vill också speciellt rikta en välkomsthälsning till vår festtalare Håkan Granqvist med fru Sonja. Vi är glada att du har kommit och att hålla festtal här idag. Ni är välkomna. Jag vill också rikta mig till det äldre, något äldre, Essibor. Som varit med om de år krigsåren 1918, 39 till 1945 som veteraner, lottor eller på hemmafronten upplevt dessa för er tunga, tunga år. Och ni har också varit det som byggt upp för oss den välfärd vi har i dag, för det vill jag rikta ett stort tack och välkommen till er. Vi kommer om en stund att avtäcka en minnessten här, för att på så sätt på ett synligt sätt hedra er insats. Och denna sten må vara en påminnelse för kommande generationer om er tid. Dessa vart 50 år återkommande SE-dagar är det tionde i ordningen. Det första hölls alltså 1952. När vi ser i programmet och när vi har planera de här SE-dagarna så märker vi att programmet i stort sett följer samma mönster som 1952. Det kom då på, rätta, på rätt spår, så att säga. Det har inte behövt ändras. Det, det var ett lyckat initiativ som SE Hembygdssällskap tog den gången. Platsen för festligheterna har bara ändrat. Den gången var det vid Konusfolk, vid skola och på knösen. Dessa essidagar dagar som bygger på kärleken till hembygden och de kulturer som vi äger och bär vidare för kommande generationer, är för oss en stor uppgift. Trots att SE idag dag inte är samma SE som 1952, och kanske var optimismen större då än den är Jag vill inte ge något svar på den frågan, men ännu idag finns en stor optimism och framtidsvilja bland SE-borna. vill allt framgent leva i en levande landsbygd med butiker i byarna och sina egna skolor för sina barn. Och jag tror att vi har allt framgent när vi åker runt och möter i essi i hans miljö hälsar han glatt. Hej Tom, du är från Nesse och hej igen Tom. Hjärtligt välkomna. Låt oss alla bli stilla och erinra oss svåra minnen från krigs och kristider som drabbat vårt folk, vårt land och vår hembygd. Låt oss minnas de människor som fick offra så mycket. Sitt liv, sin hälsa, sina bästa år i kampen för frihet och fred. Låt oss också minnas de hemmavarande, kvinnor, män och barn, för deras insatser. Vi som är äldre minns hur det var. Jag själv som pojke minns hur man av de knappa som fanns till förfogande skickade paket med mat och kläder till fronten. Jag minns hur rädd jag var när ljusbomber upplyste himlen när Jakobstad bombades. Jag minns, och vi minns, oron och ångesten i hemmen. Sorgen som drabbade, svårigheterna att klara det materiella. En stor olycka hade drabbat vårt folk och vårt land. Låt oss, vår generation och kommande generationer, på ett rätt sätt värdesätta den frihet ni vann för oss. Ge oss tacksamma hjärtan, ge oss förstånd och vilja att hjälpa medmänniskor i nöd, och att vi alla på vårt sätt vill verka för fred och samförstånd mellan folk och raser. Vi får inte glömma människorna från de tunga krigsåren. Inte nu och inte i framtiden. För att minnas och för att ge uttryck för vår tacksamhet och vår hörnad har vi velat resa denna sten. Jag ber täckelset falla. Stenen bär följande inskription. Tacksamma för vår frihet. I kommer vi, hembygdens kvinnor och män, från de tunga krigsåren. 1911, 1939 1945. SE 1997. Ja, mina damer och herrar. En sån här gång då man stiger framför folk så ska man ju presentera sig så att ni vet vad det är för en figur. Och man kan presentera sig lite här och där i världen. Jag kan säga som ett exempel, jag var i södra Estland för ett, nästan 20 år sedan så tyckte jag att jag kände igen en man där. Så sa jag att jag är Håkan Grankvist från Vasa. Är du Rein Aun? Ja, sa han, jag är det. Första estländaren jag pratade med så presenterade jag mig för och så visste jag vad han hette och det var ju lite ovanligt. Jag kan vi säga så här också. Det stod någonstans att ett kriterium för att man ska få stå på den här platsen det är det att man ska ha någon anknytning till Esse. Och jag kan säga utan Esse så skulle jag ha varit helt otänkbar. Därför att om vi bara håller oss till 1900-talet, då är mina gener till 100% esse. Går vi lite längre tillbaka på 1800-talet, då blir det tunt på den ena sidan. Men vi tror vi håller oss på de här 97 åren nu som har varit. Och är det så att ni tycker då att det jag säger och att jag själv är lite märklig och så vidare, så vet ni vad det beror på. 100% esse-gener. En sån här dag så är det ju helt klart att vi tänker på hembygden. Och Då är det fråga om egentligen vad hembygden är. för någonting. Inte det bara den här lilla stackars platsen som vi har här, utan det är alla de minnen vi har och på de platser vi har varit och alla människor som vi har träffat lite här och där och vad vi upplever idag och vad vi kanske planerar för kommande dagar. Nu är det helt naturligt då att jag har en hel hop med minnen från Esse, därför att det slumpar ju sig så som vi vet att det blir orostider. Och då skulle man, åtminstone då man var så kallad stadsbo och inte hade något jord, så skulle man fullgöra sin arbetsplikt någonstans. Nu ska man ju vara ett visst antal år fyllda innan man får jobba, annars blir man barnarbetare. Men då för tiden så skulle man ha en liten bok. Där stod det var, var man hade jobbat och med vad slags arbete och vad man hade fått för lön. Och då passade det ju bra att eftersom då farsan var härifrån så tog han då kontakt med sina bröder och så blev det, blev det då på på Mansfolk där jag då vistades. Men före det så minns jag nog en hel del saker som inte kanske så många av er minns. Minns ni eller vet ni att Paavo Nurmi och Matti Järvinen var här på SS Sportplan? Och därifrån har jag mina första minnen. Och det kan ju hända att det var det som gjorde att idrottsintresset fastnade i mig och håller sig kvar så att en av till och med av de som jag hade då från början, hon är ju världstoppen nu och vi ska då nämna Mikaela Ingberg. Det var varit många, många andra. Så var det naturligtvis på det viset också de man var här, så nog ställde man till med småsaker. Jag hade en bra kompanjon i min kusin Bjarne. Det var kanske inte riktigt rätt alltid det vi gjorde, men jag skulle inte säga att vi gjorde någonting fel. Men en gång gjorde jag kapitalt bort mig, och det känns ännu när jag tänker på då jag har gjort bort mig till hundra procent. Det var den gången då vi körde med gummihjula, särro till mejeri. Och så körde vi förbi en dam som satt på den andra och hade lite sämre rigg just den gången. Och jag kunde inte låta bli då vi körde förbi snabbt med hästen, för de hade alltid bra hästar i Gränlande. Jag tror jag blev immun mot hästar under den tiden jag var där, så att nu brukar jag säga att hästarna är bäst som brick i korv. Och de är bitar i framändan och sparkar i bakändan och är synnerligen obekväma på mitten. Men det, det där är ett hästminne som jag minns, då jag pekade finger åt mashullen när vi körde förbi. Annars skulle jag knappast komma ihåg hände på något annat sätt. Och så säger hon då, sen gick hon och frågade utav, utav Bjarne, vems var Tifudzi? Och då skulle han, han ju säga vems han var. Och då tyckte hon naturligtvis att han hade ju gjort bort sig, det var ju turen som uppförde sig på det där viset. Men jag tror det där är det enda illa jag har gjort i Esse. Så fick man ju höra historier härifrån, naturligtvis. Men sen en sak, farsan tyckte att det var så märkligt och underligt att vi inte behärskar esse-dialekten. Var skulle vi ha lärt oss den om inte esser esse, det lilla vi kunde? Och skulle jag idag prata den dialekt jag då lärde mig så skulle ni säkert skratta, för det är gamla det finns kvar naturligtvis. Så jag är tvungen att låta bli det, åtminstone till vissa delar. Farsan berättade om en dam, dam, kvinna. Jag föreställer mig henne minst som 97 år, men förmodligen var hon nog mycket yngre. Jag kan inte säga några namn heller, men då han var pojk och han var dit till henne då hade du fått ett -paket. Och I det paketet så var det en, en nackhalsduk med blommorna och rosorna på. Och Då sa hon till dig, ja, ska jag lägga till på mig, då ska du skulle lägga på nackhalsduken och utebyggarna skulle få se, då skulle nog riva, och riva. Och Det där funderar jag mycket på hur det där skulle gå till. Och inte har fått någon förklaring heller. Så händer det ju saker och ting vid kompani, som ni vet. Och där tror jag att mycket av det som har hänt i de här trakten, har kommit till där. I kompani. Det får du vara hur det vill och då får man gå långt, till, långt tillbaka i tiden. Nå eftersom nu håller oss vid mansfolk och gränlande så kan vi gå lite mot Värnum. Där fanns en man som hette Jonas Värn och som jag skulle säga väl nog den mest ja, förnöjsamma man som man kunde tänka sig. Det hade. Höll på att bli åskväder. Och de hade refsat ihop höet och så kom en lappbil som vi kallar Jag vet inte om ni kallar det här, men i alla fall en liten virvelvind som tog allt hömässigt och förde upp till träden. Och så stod han då i sin så kallade ilska och kikade upp emot träden och så sa han, på jag brukar vara lejd. Det var väl ungefär det värsta han kunde ta till. Den där samma mannen har varit kyrkväktare. Han hade att se till att det fanns lampolja att det fanns lampglas. Så han varit med häst till, stan, till Jakobstad. Och så var det där lampglasen förstås invilade i in något papper. Och så la han den på sängen då han kom hem. Och så hans fru då, hon tänkte inte så mycket på det där, utan hon det fanns väl något annat där och säkert. så hon satte sig på dem så det kraschade till lite. Och så säger hon då, nu är Jonas gulle, har du inte sövt skorporna åt mig? Och så svarar han då med det grösta han kunde ta till, nå sedan. Då sitter hon sönder i för mig. Så spände han i hästen och så gjorde han en ny tur till Jakobstad. Så fick man ju vara med om en hel del med färder och tillställningar. Första majfesten vid Jörgen Portins Stadion minns jag nästan bäst. Det var första maj kalas, han hade en limonadflaska och en halv gris tror jag. Och jag fick sitta och se på då han firade första maj. Och sen hade det aldrig gått ur urby, jag minns det. Så hittade vi en gång en lärka, när vi hade hamnat under slottmaskin så lade vi den i kräfthoveln och vi fick 34 kräfter på den. Så sålde vi sen de kräftor som var värt några kräfter vidare. Och de där som inte var lagliga att sälja, de skulle vara 90 millimeter med pantagen med och de där eh, två millisfransarna på skärten. De som vi inte sålde så la vi i en stor gryta där vi folk och det är det bästa kräftgalas jag har varit med om. Alltså, de var, lite, de var för små. Men det är också ett minne naturligtvis. Och så hade ju hänt ett och annat här sen. Krigsåren, en som jag beundrar storligen på avstånd, det var ju Harald Storbacka. Jag visste sen hur han såg ut. Och jag skulle nästan kunna säga som den som hälsar på presidenten att den här handen kommer jag inte att tvätta några i livet för jag hälsar på Harald Storbacka. Sen har det nog blivit gjort, men så kändes det då på mig. Nu, det här var lite vad som har fastnat i mitt minne från de tiderna i Esse. Att då sen cykla hit många gånger och en oktoberdag med 50 kilos rågsäck i regn från Kardeby på ena kvällen och så tillbaks följande kväll och så där på följande natt och malade på kvarnen i Kardeby. Då funderade jag mycket varför vi får på natten och varför farsan sa att du går ut och ser där ifall att någon kommer så säger du till. Och det där var ungefär var femte minut det. Jo, det var det att han var folkförsörjningsordförande eller hörde till folkförsörjningsnämnden i Kardeby. Därför fick vi inte bli upptäckta med en rågsäck på cykeln på natten då vi kom från Esse och hade fått det från Gränlandet. Tserna Blend är inte någonting som jag kommer ihåg med någon stor glädje. Men jag åt den och jag vet inte hur många som äter den idag. Och hur många av er äter hövelbröd idag som Jock åt? Jock kom från sjukhuset i Jakobstad en dag. Han var ju ganska frispråkig. Och så frågade du Ida av honom. Vad sa, vad sa Lekan då åt dig? Hon var från Helsingfors, hon som var kvickmunna. Och Juck lite fundersam. Så såg han på mig och så såg han på henne och så sa han. Och sedan var han no himmelsfärdig. <laughs> så hade jag, var jag tobaksodlare i tiden. Och hade tagit med mig, hade tobak åt Jock. Så var jag hem några dagar och kom tillbaka. Så skrattade han och så sa han, hör du, dunt i tessorna så jag hittade till på Yttraskolan. Nu var nu mera åt mig till te. Så jag har upp den. <gör> ja det var tänkt, men jag hade ju tänkt att han skulle få vara tobaksnål en stund först. Som 14-åring, då sprang vi hit. Det var mitt första maratonlopp och jag minns sen nu då <laughs> min syster som sitter här och då hon skulle upp och dansa och Jag tyckte att det räckte till. Vi hade sprungit sprung från i betyder att och skulle fortsätta hit. Så nu, man tål ju en hel del. Nu så flyttar vi fram till det som är idag, är runt omkring oss. Nu tiden. Och jag ska säga, det finns mycket som stör mig, det finns mycket som stör andra och allihopa känner vi oss störda av någonting som gör att hembygden inte är riktigt så lugn och fridfull som vi kanske skulle önska att den var. Det är ännu det länsindelning, ännu det sjukhusfunderingar, var man ska få vara sjuk och när man ska få vara sjuk och vart man ska föras när och hur och av vem. Det där har vi inte lyckats klara ut. Och Så har vi den här alkoholen som också kommer in lite här och där. Och det går inte i min skalle, inte för att den, är, den är kanske lite för trång. Att det där är någonting som man nu ska precis fika efter och ställa som nummer ett här i världen. Jag tycker det är nog roligt att vara vimsig, jag, jag vet hur fort man blir vimsig. Men jag har varit med, med, inte med president, men med riksdagsmän och med regeringar och med utländska ministrar och sånt där. Och jag har inte sett en gång att man skulle behöva ha någon form av alkohol. Och nu säger jag vad jag tycker. Nu var det väl ett litet misstag i alla fall det här att det inte fick finnas ett så unikt ställe i Finland som Pedersöre där man inte fick köpa hur som helst. Tänk vilken turistattraktion det skulle ha varit. Det här är det enda stället i landet där det inte finns på det viset. Sen får ju de som de använda det som de vill. På tal om det här. En natt, en natt i Dubai. Säkert 10 000 personer, kanske mer, med fotsida dräkter och mantlar och saker och ting som sakta sårla fram på Dubais gator på kvällen. Där gick vi utlänningar klädda så hemskt som vi var klädda. Inte en enda en som skulle ha ofred oss på något slags sätt, eller ropa eller skrik eller någonting sånt, och inte heller knuffa sig fram för att komma till någon odefinierbar serveringsställe. Nu är det på det viset, jag är ju född sådär så jag kan ju inte göra så mycket åt det, men det här är då en del funderingar som jag har. Man tyckte här att det var, många tyckte att det var rätt då, då Viket Höglund, eller var det KVH eller hur det kallas, avskeda en då. Var, man var för och man var emot. Men hör ni, en sak. Var får vi på vår arbetstid öppet Dricka alkohol. Jo, om man är president eller riksdagsman eller minister då får man stå där med glasen och visa sitt TV. Där är det inte något förbjudet. Är det en likställdhet inför lagen? Det tycker inte jag. Men inte, vet, inte menar jag att vi ska börja med det här att vi ska dricka på arbetstid, men jag tycker det borde vara så. Och sen på tal om riksdagen, hör ni, det där stör mig. Ser man i tv så sitter det sju, åtta stycken där nere i plenisalen. Är det inte på jobbet på sin arbetstid, då ska det bli avdrag för den tid de är borta från jobbet. Då ska det inte hålla föredrag varken i S, eller i Purmo eller i Lappfjärd eller Alamo eller någon annanstans, utan då ska det vara där. Det fordrar jag åtminstone. Och sen fordrar jag av präster och andra proselyter. Det ska komma överens innan de börjar förklara hur vi ska vara. De behöver inte officiellt i alla möjliga tidningar prata om hur det har varit och hur de har hänt och så vidare. Och så tycker jag det där är nu faktiskt med kvinnliga och manliga präster. Är det bättre, nu får ni säga emot mig om ni vill eller inte, att ha en mansperson med svällande mage som står i predikstolen än att ha en kvinna där som kanske väntar en ny världsmedborgare som eventuellt ska bli efterföljare. Det, tycker jag inte. det där får inte jag mitt huvud. Och förresten, vem var det som blev kommenderade ut att förkunna och berätta? Det var två kvinnor, visst, som har mött där på vägen, som han sa gå ut och berätta det här för allt folket. Har inte ni då fått någon uppmaning till någonting? Inte kan vi vara likställda, kallar och kvinnor. Det är helt omöjligt. Därför att vi har ju inte begåvat med den möjligheten att föröka oss utan en kvinna, det vet vi ju. Och tänk om det går så långt så att vi inte ens skulle börja manipulera oss. Då behövs vi ju knappast. Då räcker en kar åt halva Finland snart. Vi får, vi får vara lite grann på vår vakt. Utav vissa yrkesutövare har jag sagt att Vi måste fordra någonting. Det som har att göra med flyg, med båt, med bussar och överhuvudtaget med passagerare måste det, eller går inte att ha en passus in i deras ansökningshandlingar, att de ska föra ett så redbart liv som man aldrig behöver vara rädd för dem, att de ska ramla ner i kvävlax eller någon annanstans, som det hände för 30 år sedan. Tycker man att det där är för hårt, då ska man inte söka det jobbet, utan då tar man ett annat jobb. Och det som ska vara våra ledare, nog ska de föregå med gott exempel, och de ska nog vara lite för mer än vi mossatrampare som vandrar omkring här. Det har jag alltid tyckt, och det kommer jag alltid att säga. Så har vi en del organisationer. Jag ska inte säga något namn, men jag ska säga det så tydligt så ni vet vad jag syftar på. Det fanns en man som slutade köpa Köpenhamn vid Nordiska rådet. Det var synnerligen viktigt att man för åt honom fick en reträttplats där han skulle då inte få något än 35 000 i månaden. Nu har man lyckats ordna det, så nu har han, då har han någonting med kulturfonden att göra, och så har han ytterligare någonting med någon utländsk fond att göra. Så nu har han så som, som tre ben att stå på. Vad gör det åt oss som mister jobbet? Söker du eller då vi slutar, ska det sökas någon reträttpost åt oss för 35 000 i månaden plus två till? Jag kan inte idag förmå mig att ge några pengar till en sådan organisation som har det så ställt. Jag ger direkt, till exempel i förrgår, visserligen utspisar vi inte så många, men då hade vi middag för 40 ukrainare. och Då kände jag mig på börsen och så sa jag, nu har jag gett mitt för den här dagen åtminstone. Jag ger inte via någon annan. Så var det en annan mycket hälsosam organisation, Och var jag nästan och sa namnet, Om man slutar som chef där, de vi kallar chef eller verksamhetsledare, ska en styrelse då sitta och fundera på att denna man som har jobbat bra under många, många år, inte ont att säga om honom, för det är han, han är den här gången, att han då skulle kunna sitta med då fortsättningsvis i någon styrelse och få någon Rätt, rätt post vad är det för någonting? Ja, det här får inte jag i mitt huvud. Och sen har vi en stor grupp som vi har kommit ihåg där. Krigsveteranerna. Hur kan man sitta i republiken Finlands riksdag och höja deras pensioner med en mark i månaden? Jag vet ni varför de kan det? Därför att det finns inte någonting här. Och ifall att det finns någonting här så använder de inte det lilla de har här. Jag vet nog de som har jobbat hårt för det, men det med mycket liten framgång. Men det där, det löser sig snart. Det. det behövs det pension åt någon. Efter ett tiotal år så är det urvärden. Inte får man ha det så. Det borde ha fått minst hela... Full lön efteråt, för den tid de var där. Och sen fått räkna det som en och dubbel tjänstgöringstid då sen pension ska beviljas. ordentlig pension. Jag har sett hur det ser ut där de inte tog emot på samma sätt. Och det är hemskt. Jag var i... 37 länder är det väl nu, och vår östligaste granne ute på landsbygden har det sämst ställt för vanligt folk. Men kanoner och sablar och gevär och atomer och allt möjligt, det har man nog råd med. Men inte ens att ta emot ett lass med potatis, utan det är inte bestämt vem som ska göra det, så det får ruttna på andra sidan gränsen. Det där det berör mig syndeligen illa. No, men om vi ska tänka lite grann på framtiden, vad ska vi då göra? Jag inte kan vi så, göra så mycket, men vi kan åtminstone lägga emot där det behövs. Jag är, inte, jag är, vad ska vi säga, jag är lite socialist och jag är lite samlingspartist och jag är lite kommunist. Men fullständig absolutist. Annars det där på ist är ju lite farligt. Men jag tror inte att det är så dumt. Då kan man säga en hel del. Och ska jag yppa det här nu? Jag kan ju göra det för jag har inte gjort det i något större sammanhang tidigare. Jag har varit medlem i Svenska Folkpartiet för att någon gång ha möjlighet att med dunder och brak gå ut därifrån då jag tycker att någonting är på tog. Och inte så mycket för att jag sympatiserar alla gånger. Så håller vi på att glömma en väsentlig del i vår hembygd, och det är vårt språk. Hör nu på det som går i Sursik idag, När de pratar med varandra. Inte det det dialekt de pratar, och inte det pedasöre heller, utan det är ett sammelsurium. Och dessutom, engelska och rikssvenska kommer in där. Det är bara den här äldre generationen som kan ett ordentligt språk. Och det har vi kvar. Och det får vi inte glömma bort. Vi har ju, nu säger jag vi, därför att vi är ju så mycket på villan i Monäs. Där har vi ju bygde-tv också. Och där är grunden för byggde tv att så mycket som möjligt, helst lite mera, ska gå på dialekt. Man får intervjua folk som inte kan annat än högsvenska, men intervju intervjuaren ska prata dialekt. På det sättet hålls det... Kvar. Och så ska vi stödja all kulturell verksamhet. Då är det frågan om vad är kultur då? Jo, först och främst är kultur det vi måste göra för att upprätthålla ett något så här drägligt liv. Och sen resten av kulturen, det är allting det vi ägnar oss åt på fritiden utan att skada vare oss, oss själva eller någon annan. Dit hör idrott, och musik, och välläsning och allt möjligt och folkdans och så vidare. Och så vidare. Och var och en måste vi ha vår syförening där vi träffas, annars klarar vi oss inte. Därför sitter vi så många här idag. Nu håller det på svänger igen. Läs JT eller det lämplig dag nu i sommar. Man hinner absolut inte vara på allt. Om inte befolkningen i de här trakterna flyttar på sig minst fem gånger varje vecka, så... Blir det publiktorka någonstans? Men det här är en social samvaro som vi håller på att kommer tillbaka till och som vi måste ha. Och har ni en förening, häng på där. Och är ni en förening, res ut någonstans och var borta ett par tre dagar och var tillsammans. Ni kan ligga bra på luftmadrasser och till och med utan luft i. Det gjorde till exempel pizzakungen Grönblom. Jag måste ju nämna honom i det här sammanhanget. Han har väl mer än någon av oss har. Barnen gick i skolan i Vikinga där jag var. Och så på kvällen rullar han ut luftmadrassen. Ni vet han har och han har pizzorna överallt, hela landet. Då han ut luftmadrassen på golvet och så sa ska du pumpa upp den madrassen? Nej, sa han, absolut inte. Han har, har inte sett en luftmadrass än som har luft i sig då morgonen kommer. Det är lika bra det ton från början. Och Han tyckte att med det bästa han har varit med om var då det får en hel grupp och de hade det tämligen primitivt. Och sen ska vi nog, tror jag, i vissa fall vara lite förnöjsamma. Typ Jonas Värn. Men så ska vi också vara företagsamma som man har varit här i Esse. Och kombinerar man Jonas Werns förnöjsamhet med till exempel en sån företagsamhet som så man börjar bygga vattenledningar här nästan samtidigt med romarna börjar. Då är man företagsam och då kan man säkert blicka in i framtiden. Och då kan vi säga sen då att det finns bara två slags folk efter det. Det som är essebor, det ena slaget, och det andra är alla de övriga som önskar att de var det. Doc's going on. <laughs>